Välkomna till ett nytt avsnitt av Joel Outdoors Adventures. Idag är vi i Karlshamn. Fiskar lite i havet. Det är den 21 mars. Så det är lite tidigt kanske, men vi provar. Jag återkommer om det händer något speciellt. Så får ni ha sig gott så länge. Så hörs vi. Hej! Ja, då är vi här och fiskar lite. Två spö. Jag har en stor kamera med mig. På det ena spöet har jag faktiskt sill. Och på den andra är det räke. Så vi får se. Vet man aldrig hur det blir. Men än så länge så har det inte blivit något i alla fall. Men vi får se. Ja, det gått så länge. Ja, det. Hur fan stänger man av den då? Där gjorde man den. Ja, nu har jag varit här i. Ja, 1,5 timme ungefär. Jag har inte fått något än, men det är rätt skönt här i solen faktiskt. Så det är kallt, jag kan ha 10 grader, 10-12. Det är rätt lugnt faktiskt. Vi får se hur det blir här. Men man vet aldrig. Jag funderar lite. Jag vet aldrig, jag kan ju bete mig inte för det. Om inte annars så får man vänta till varje månad så man kan fiska lite sill här. Vi får se vad vi hittar på. Det kan bli något annat. Då får vi se. Den här videon blir nog lite blandad, tror jag. Det blir nog både här och hemma och lite överallt. Vi får se vad vi hittar på denna veckan. Har det gått så länge så hörs vi. Vi återkommer om det händer något. Har det gått, hej! Idag kommer vi flänga runt lite överallt. Jag körde ner här till gamla badplats, men det är inte bara lönt att försöka. Det har växt igen totalt. Jag trodde ju kommunen underhåller sina badplatser, men det verkar inte så. Jag ska visa vad jag menar. Det är fan helt otroligt. Kolla här, vet du. Det har varit öppet hela vägen här. Bort dit. Hela vägen här när jag var. Ja, när jag var 20 så var det öppet här. Nu går det inte ens att fiska. Så jävla med skit är det. Ja, så är det. Det är Alvesta kommun i ett nätskal på Växjö. Jag vet inte vilka som har hand om det, men det är väl Alvesta kommun. Som sagt, vi kommer flänga runt lite. Så det kommer bli lite bitar ifrån Karlshamn, och det blir lite bitar ifrån när jag har kört runt här överallt och provfiskat. Provfiskat lite överallt. Mars månad är ingen bra månad för mig. Jag brukar aldrig få något, men jag fiskar ändå. Det händer att man får något då och då, men det är mest kul att komma ut och koppla av lite. Så gilla filmen, glöm inte dela, prenumerera, så flyger vi runt lite. Har det gått så länge, hej! Nu är vi här idag. Nu får vi se om det blir något här. Det är kanske lite för sånt. Det är algen av det. Jag kör med en sån här då, glitterbugg.
Nu får vi se om det funkar. Rätt i en stenjävel direkt. Det första jag gör med. Och byna på något annat. Nu ser vi vad vi har för något här i lördagen. Nu ska vi se, igenom där. Så. Så. En, två, tre och då får vi se. Åh, hej! Inte kasta så jävla nära där då. Det har nog varit kallt i vattnet i alla fall.
Lite strömt här. Får vi något annat outcome. All skit samlas ju här vid dammluckan. Ja, jag återkommer. Oj. Då får vi se om vi går och kastar här. Emellan alla jävla grejerna. Och då. Gick. Så in i helvete med skit på botten här, så tycker jag. Ja, här har varit mycket skit på botten här. Jag går lite längre bort. Ja, jag återkommer om det händer något. Oj. Vad ja, fan är det? En käke för någonting. Ja, ja. Här kan man nog ösa på lite kanske. Det går fint. Jag hoppas inte det här är för mycket skit på botten bara. Känner jag. Grejerna i alla fall, för det stussar ju som satan.
Det är mycket grenar här på botten, det känns. Lina lite i den här rullen. Tycker jag det känns som. Nu för alla jävlar ska ju semestra i Sverige. De blir ju, tar ju såna jävla ockerpriser för båtarna just nu. På sådana summor som man tror ju för fan man staken. En båt som du kan få för 25, det kostar helst plötsligt 45. Jävla tosingar. Kom. Återkommer om det händer något. Vad fan, ser jag rätt? Det måste jag ju kolla. Är det A-betongslipestrop? Ja, det jävla är det. Det ligger en hel hög med A-betongslipes mitt ute i skogen. Ja, ja. Det var väldigt roligt. Nu är jag här och kastar lite.
Bam, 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 bam. Nu får vi se vad fan som finns här då. Sju ton gräs. Jaja. De har använt dem som underlägg. Vilken du mötte. Modell mindre. Det är skit på botten. Jävla. Vad fan är klockan? Då vill vi köra hem och äta med lite. Fem. Ja, då har jag varit ute ett par timmar. Då går vi uppåt igen. Ja, vi hörs. Nej. Ja, att jag har köpt en ny beteslåda. Jag tänkte jag skulle sortera lite in lite ja, vole som jag använder när jag trollar. Så jag tänkte den här bomben. Silvrig använder jag rätt mycket när jag trollar till gädda. Den är bra faktiskt. Sen är jag ju mycket för savage grejer. Här har vi någon butch. Den är helt ny, jag har aldrig provat den, men det ska bli kul att prova den. Om man nu får tag i en båt. Jag har haft båtar innan, men som sagt har jag avklippat av dem.
för några år sedan. Och här har vi serbisk... jag kommer fan inte ihåg vad de heter. Men det är, de är fyra, tredelade i alla fall. De är rätt bra faktiskt. Jag gillar dem. Och, de lite större modellerna är också faktiskt bra. Här är någon lax eller någon öringfärga. Den är bra faktiskt. Som ni märker så är den här videon är all over. Den är överallt, men så kan det vara ibland. Här är någon guldfärga. Det är också sån här grej som är bra att ha. Här är någon rödfärga. Också Savage G. Som sagt, jag har varit många Savage G. Men jag tycker de är faktiskt jävligt bra faktiskt drag. Här har vi Line Through Trout. Den har jag fått någon fisk på faktiskt. Det är lite hål här och där. Den är rätt bra faktiskt. För det bästa är med den att det här lossnar liksom. Så det är liksom inte i vägen. Det tycker jag är jävligt bra faktiskt. Så det. Så det är också lätt att montera. Så det. Den kan vi inte ha där i, för den går inte att hänga där. Ja, sen är det ju så här silverbiten. Lilla på mitten. De är också jävligt bra. Det är också Savage G. Den här gröna är också bra. Det är också Savage G. Denna är rätt hyfsad. Den är lite repig här och där. Denna är helt ny. Den har aldrig provat innan. Och det är, funkar säkert. Så det är. Sen har jag ju massa. Sen har jag en massa sådana här. Här är ju in. Det är också ett hövdiske. Den har jag med fiskat med, men jag har fått någon på. Sen det här är ju Vestin. Men jag gillar inte den riktigt faktiskt. Så att jag använder inte den alls ofta. Och här är ju Selski. Det är också en line through. Gädda då. Så det. Vad har jag med för roliga saker? Jag hade mer grejer innan, men sen så fick jag för mig att sälja av en jävla massa. Vilket var dumt. Här har vi. Här har vi denna är, nu är denna sönder, det är skeden har ramlat av, men den har jag tagit många gäddor på. Det är inte mycket färg kvar på den. Den är rätt skavd. Den heter Rippling Redfin. De är skitbra, men det är som sagt var skeden är sönder. Jag har sparat den bara för att komma ihåg modellen. Men den är... den är jävligt bra. Så nu. Sen brukar jag använda såna här spöhållare när jag hade båt. Så hade jag såna här spöhållare, skottis spöhållare.
De tycker jag faktiskt är bäst. Det finns, jag har provat en jävla massa olika, men de här tycker jag är bäst faktiskt. Jag har även, vad fan är det då? Ja, här har jag några svarta. Jag vet fan, Berkeley, vad fan det är för skit. Men de är inte bra alls. Sen har jag nästan likadana fast gröna. Som är av ett annat märke och de är också dåliga. Snowbee tror jag de heter. De är inte heller någon höjdare. För det är den här jävla kransen här. Så visa. Om man är lite bråttom ska trycka till den så låser den sig ibland. Det blir liksom, den kommer om ni tittar här. Jag ska visa. Om du går och visa. Den liksom hoppar upp över där. Ser du det? Den hoppar upp över där. Det är ett spår den ska gå i. Nu går den ibland över så den är nästan lögn att få över den. Men ska man ha trollinggrejer till båtar så ska man ha skottisgrejer. Det är rejäla grejer. Det är ingen sån här jävla smäck som finns. Finns som en skit på marknaden, men de är riktigt bra faktiskt. Och de är gamla. De har jag haft länge. De har suttit på en Ryds 425, de har suttit på en Buster XL, de har suttit på en, vad fan heter den, Bayline Trophy och massa andra båtar, så de har hängt med länge och de är jävligt bra. Så är det. Och Scotty, de har ju Skotty, de har ju rediga fästen med för rör, eller man skruvar dem vanligt. Och det är, de håller i all evighet. Det är värre med de andra. Som sagt, och här har vi till de andra svarta jag visade innan. Ett år gamla. Spräckte när man fick en gädda. Oj, nu gick den sönder helt. Men den var sprucken där. Men de är inte bra faktiskt. Så de inte. Så är det. Ja, det var väl allt. Ja, det var allt. Hoppas ni gillar filmen. Glöm inte att dela och prenumerera. Så får vi se om det blir någon fortsättning på denna filmen. För det kan det bli. Det är inte säkert att detta är outro, så att säga. Som sagt var, den här filmen är lite överallt. Så är det. Men ha det gott tills vi hörs igen. Hej då!